Du, gräsmarken, nu har den vita färgstad bussen blivit fin. Ja, nu har den blivit perfekt. Nu syns den när vi kommer, för en gångs skull. Berätta vad du gjort med den. Nej, det är plattfolien på den här för filmen uppe i Torsby. Brand Factory heter det som har gjort det åt oss. Så det var här två montörer från Örebro där hela dagen igår. Det kom vid 8:10, så var det klart till klockan var 20:10 var det klart. Och det fattas lite på bakändan så vi kommer till fredag och gör det sista arbetet. Men det finns inte fler bakom skivboxen. För du åkt med vit buss i några år nu då? Nej, silverfärg var han. Men det var ju bara nosar. Så det var så besviken folk när de ville ha Färjestadbussen. För det var fan, vi skulle ju ha beställt den. Fick vi inte. Men nu är han fin. Nu är han fin, ja. Nu syns det att det är Färjestad som kommer. Fem slut. Hur många år har du kört Färjestad? Den 19:e säsongen jag började köra själv nu. Så körde jag två år före efter jag och Janne som körde varannan gång. Du har kört många stölder genom årens lopp. Vem har varit värst? Jag nämner inga namn. Det är väl mer roliga typer. Du är ganska rolig själv. Har du någon historia på lager? Ja, vi kan väl ta lite lätt i. Vart simmer, vet du, eller vart lär sig hajen och simma? Jo, i high school.